God morgon, tränare! Niantic har precis kläckt den stora nyheten. Det är dags för ännu ett event. Och inte vilket event som helst, utan det är ett event inför påsken. Det är extravaganza event. Det är dags att klicka 2 km/sig. Det kommer bara att droppa 2 km/sig från stoppen, och i de här äggen kommer man att se en blandarskara en Pokémon från både 5 och 10 km/sig. Här i kommer vi bland annat finna Wynat och Ralts som de skriver i texten, och vilka exakt som kommer, det får vi lära oss under eventets lopp. Men de skriver även att det kommer vara ökad chans att kläcka Togepi och troll nummer 1, Pichu. Men nog med biträtt nu. De skriver att våra extraordinära insatser detta året kommer att belöna oss med mer candy. Och sen så skrev man även att vi kommer få dubbelt med Stardust för varje ägg som kläcks. Så det är alltid nice med Stardust, för det får man aldrig nog av. Och sen sist, som vanligt, nya paket i shoppen. Och denna gång kommer de att innehålla Super Incubators och Star Pieces. Så, vad mer kan man säga än snöra era skor och dra ut, för nu är det dags att kläcka lite ägg. Men vi ska jaga Shiny Liga. Rulla introt. Nu ska vi se. Det är dags för en lunchtrippel. Jag ska bara få ordning på allting. Och där skärmen ut också. Så, hej! En lunchtrippel, en snabb trippel. Ligger jag fortfarande inte en shiny. Men förhoppningsvis får vi det denna gången. Jag har redan maxat min 96% som jag fick första gången Liga var ute. Absolut första vågen med Legendary Raids. Maxade förra veckan. Och sen så kom shiny Liga igen. Så, kul. Men nu är det helt enkelt shiny-jakt och inte 100%-jakt. Så. Man ska inte dö över gatan heller. Nu får vi se. Folk är samlat, så det är väl 3 minuter kvar. Ser någonting? Det funkar väl? Ja, ju. Första Liga-raiden. Vi sticker till nästa. Så, Liga Raid nummer 2. Oj, väldigt låg. Jag hoppas inte att detta är min shiny. Det låg jag, fan. 1989 har jag. Ingen shiny, vad bra. Vidare till nästa. Åh, ingen shiny. Där stack den. Och ingen shiny nu heller. Ingen shiny, så vi gör som så. Vi sätter oss i bilen och ska visa hur man kastar på Liga. Ja, vi ska ta och köra Liga nu, och förhoppningsvis så blir den shiny till någon av er. Fick ni shiny? Där har vi shiny. Ja, vi fortsätter nästa raid och hoppas på en shiny där istället. Early the next morning. Då kör vi shiny check, försök nummer 13 har jag för mig att det är. 7 stycken igår, 2 stycken i morse, 4 stycken tidigare. 13. Detta blir nummer 14 helt enkelt. Så är 14 nummer 15 här. Och det blev ingen shiny här heller. Så försök nummer 2 alldeles strax. Och fortfarande en kass ligger. Ingen shiny. Så, vi har 2 stycken Liga Raids här precis bredvid varann. Och sen så har vi en, vad det nu är för någonting,
Det är en Tyranitar som vi ska ta. Och efter Tyranitar finns det ännu en liga. Så nu under lunchen så kommer vi få på oss, ja, en, två, tre, fyra stycken. Och sen så slänger vi på Lucky Egg, så får vi hoppas på lite bättre utdelning. Och förhoppningsvis en shiny i alla fall. Shiny. Oh, yeah. Snyggt. 2039. Wow. Jag fick min shiny. Oj. Vi gör så. Och fokus på mig. Så, nu fick jag äntligen min shiny. Jag tror det här var faktiskt rakt över den 16:e raiden. Perfekt. Nu ska vi bara ta en snygg avbild också. Så, det där var guldkornet. Nu kör vi Pineapple som vi har sagt tidigare. 2039 är rätt högt, så jag hoppas på att det är en 100%, eller inte 100%, jag hoppas på att det är 15 i attack i alla fall. Så ska vi försöka få in oss en excellent throw på den också. Så ska vi nöja dit och se ifall de andra har kört eller inte kört. Så, vi fick ett great throw i alla fall. Fan vad gött! En, två, och tre. Shiny liga till dexet. Äntligen. Tror, eller ja, äntligen. Det var bara en 16 raiden. Ska vi se här. Amazes me. Attack. Blown away. Perfekt. 15 i attack. I'm happy. Så fort vi är färdiga med den här raiden så ska jag ta och flippa ner kameran. Så ska vi gå igenom hur jag går tillväga för att kasta excellent throws på liga. Och hoppas att jag kan hjälpa er. Sist så hade jag kameran alldeles för långt ner och jag såg inte själva skärmen. Men nu så satt kameran lite längre upp på ratten helt enkelt. Så jag kan se skärmen samtidigt som jag spelar in. Så ska det förhoppningsvis bli mycket lättare. Och jag har inte kallat om fingrarna, så skärmen känner av att jag har någonting på gång. Jag har precis lagt upp den här bilden på Instagram och Twitter och överallt. Så vill ni in och se och följa mig på Instagram, så gör det jättegärna. Namnet kommer här. Och som sagt, tagga mig jättegärna om ni får någonting kul och intressant. Och lägg det ut på Instagram eller Facebook eller vad ni nu håller till. Får vi nu om 2039. Igen, perfekt. Och denna vet vi är 15 i attack. Så vi gör som så, vi kastar på denna här och så ser vi, blev det shiny? Ingen shiny, men nu över till kastandet. Så, vi gör som så, vi flippar ner er. Så, nu tror jag att allting ska vara upprättat och nu ser ni skärmen där, har satt fokus på den. Perfekt. Så tanken är helt enkelt att man tar och då slingar Gone Raspberry eller vilket bär ni nu själva känner för att göra. Och sen så tar han bollen och så snurrar man där. Snurrar precis där vid hans armbåge typ. Och när han är nere i den nedre. Och jag brukar oftast vilja ha långfingret bakom skärmen. Så att man får lite stabilitet. Och sen så är det bara snurra och vänta på att han kommer ner. Och excellent throw. Easy peasy. Samma sak här ändå, upp här. Snurra. Och sen så väntar vi på att den kommer ner. Och excellent throw. Hur enkelt som helst. Och det är egentligen bara att sätta sig och lära sig det här kastet. Jag vet inte riktigt hur alla andra gör som jag har sett på nätet. Men de kastar som man brukar kasta här nerifrån. Men jag får inte till det. Jag måste kasta, ja, från mitten. Så där ni ser, excellent throw nummer 3 på rad. Och där fick vi han, nummer 2, 2039, liga. Och förhoppningsvis har den också 15 attack, så vet jag att det är en, ja, attack. Perfekt. Jag hoppas att ni är förberedda inför Community Day på söndag.
Det gör jag i alla fall. Jag har laddat upp med 300 någonting i Ultra Balls och 297. Ingen av dem var tiny. Jag har laddat upp med bollar så det skriker om det. Jag har 370 Ultra Balls och ska beta ner så att jag inte har så många pokebollar. Och det sista som jag har kvar sen så slänger pokebollar, slänger greatbollar och bara kör Ultra Balls under hela eventet. Med tanke på att startelsen är sjukt jobbig att fånga och hoppar typ konstant. Nu tror jag att det kanske är slut för idag. Vi får se om det dyker upp en till Liga Raid i närheten. Nice. Men Shiny Liga, vi måste visa den igen. Shiny Liga, Shiny Liga, Shiny Liga. Där har vi den. Underbart. Ja, det är så fint. Jag gillar det.